Vilken vacker stad där är. Alltså, det var det vackraste jag sett på, om inte någonsin faktiskt. Så mysigt med alla de här gamla husen. Så glad att vi åkte hit. Me too. Ja, världen är bra liten. Lite sjukt att man träffar på det, men jag känner igen den bilen och så står det ju med text Our Golden Edge. Så jäkla kul. Jag låg på Insta i morse och gillade deras bilder från Epernay när de satt och drack champagne igår eller i förrgår. Nej, galet. Bra liten värld får jag säga. Men nu står vi nere i Colmar, nere i hamnen. Fick tips av Carina Ögsten. Vi ser om vi får plats här. Det är några bilar som står på kö. Så att, nu tror jag minsann att det är Golden Edge bakom oss. Här har vi dem. Ja, nu försöker vi komma in på den här flottblö-ställplatsen nere vid hamnen. Det var lättare sagt än gjort. Maskinerna är... De håller lunch eller någonting. De är nere. Folk har vänt och så vidare. Men vi har gjort vad vi har kunnat. Försöka få tag i företaget eller verksamheten som sköter den här ställplatsen. Men vi håller fanan högt en stund till. Så får vi se. Men det har börjat åska nu. Eller det börjar. För att klockan 2 så ska det tydligen bli lite tråkigheter med vädret. Lite regn och så vidare. Men solsken i hjärtat så löser sig det. Ja, men då har vi kommit på plats i ett lite blåsigt och upproriskt Colmar. Så, himlen är lite sådär. Prognosen säger lite stök. Men vi hoppas på det bästa som sagt. Our Golden Edge, our third home, är på plats. Precis nere här i hamnen i Colmar. Ja, det ser lite gulligt ut faktiskt. Stort tack till Ögsten och Carina för tipset. Det är lite mysigt. Liten kanal. Nej, men det här var ju jättetrevligt. När vi väl kom in, vi fattade inte riktigt. Det fanns 2 stycken ställplatser precis bredvid varandra. Den här är mellan Loss och Bom. Så att de öppnade klockan 2, så det var därför vi inte kom in. 26,75 euro kostar det för en natt. Men det var inkluderat skatter. 25 var priset. 25 och sen så var det lite skatt för turistskatt. Precis, och sen så ingår allting. Ja, vi tänkte knata in till stan och leta upp någon käk. Tänkte, regn ska banna mig inte hindra oss. Man torkar ju. Det är ju inte hela världen. Hur ofta är man i Colmar? Det här var ju väl värt promenaden in. Så himla tjusigt. Älskar sånt här. Skål! Skål! Ja, nu är vi väldigt mätta och väldigt glada. Och regnet har slutat.
vilken vacker stad där är. Alltså, det var det vackraste jag sett på, om inte någonsin faktiskt. Så mysigt med alla de här gamla husen. Så glad att vi åkte hit. Me too. Ja, nu har vi kommit tillbaka till ställplatsen. Härlig frisk promenad på ungefär en kvart ifrån ställplatsen in till centrum. Och det var så fint. Jag har nog precis sett bilderna. Det kändes som man var i en Disney-stad. Ja, det var så vackert. Men nu blir det nog bubbel. En goding har legat på kylning som de nu ska bjuda på. Sicken grej alltså. Woo! Jag döper dig till. Alltså husbilsvärlden är helt magisk. Allting börjar vid ett rödljus i förmiddags. Och här sitter vi nu. Inget planerat, bara sånt som händer. Helt fantastiskt. Nu är det klockan 12. Det syns för att det är mörkt. Här sitter vi nere vid kajen. Vattnet här utöver. Lite båtar och grejer. Så himla mysigt. Ja, nu har vi haft en underbar dag. Nu är det dags att hoppa i säng. Ja, ny morgon. Inte duschat och ingen frukost än. Vi blev lite arbetsmyror. Per och Carina ville ha ett filter. Och då kollade vi på möjligheter vad vi kunde sätta det i deras jättefina nya Franke. Och det blev faktiskt jävligt bra. Jag är så nöjd. Kolla! Färdigkopplat. Då är det bara att ta den här till sin vattenpost och fylla. Det blev skitbra. Så jäkla kul. Sånt här går jag loss på. Snygga installationer. Simpelt. Användarvänligt. Like. Bra med verktygsväskan, det märkte vi nu. Montageskruvar och allt möjligt. Bitsats och hela kittet. Kommer inte långt förrän Ludde ska mecka lite. Vad gör du, hjärtat? Jag ska testa att flytta upp hela hållaren till nummerplåten. För att jag känner här att den går en sån bit över själva radarn. Detta är ju den här adaptiva plattan som sköter distansen till andra bilar. Och då har vi fått upp lite felkoder på dashboarden att den inte funkar ibland. Så tänkte jag testa det här innan vi gör en felanmälan, så att säga. Ja, nu börjar vi bli startklara för dag 3. Och vi har nog bestämt oss för att vi inte riktigt ska lämna Frankrike än. En sista natt. Vi tycker det är så trevligt här. Så att, och idag siktar vi på en vingård. För att det har det varit lite skralt av på den här resan än så länge. Så det ska vi försöka uppnå. Men jag har inte förbokat platser såklart. Det är bara vi hittar 2 vingårdar med 2 respektive 3 platser. Så att vi får se om vi får plats helt enkelt. Men Colmar, åk hit. Fantastisk mysig stad. Wow, wow, wow. Ja, ska vi testa vingård idag? Hoppas vi, om vi får plats. Ja, det låter jättekul. Wee! Grönt. Då kör vi. Ja, men då är vi framme vid vingården. Ni bara tänker att man fan ska det inte vara vinrank och grejer runt omkring. Jo, det skulle det egentligen varit. Men vingården var full av husbilar. Och ikväll så har de varnat, för det fick vi reda på den här kära damen på vingården, att det kommer stora hagel. Det var jättevarningar ikväll. Och då sa hon att men om ni står där ute på parkeringen som jag precis visade, så kan vi backa in här istället för att slå sönder husbilstak och glasluckor och solpaneler. Så här ser det ut om man vill stå med husbil. Här har vi en riktigt god dam. Det ser ut som den är full av skotthål den här bilen, men det är bara dekaler. Och där har hon en liten god trädgård här. Tomater och pumpor och grejer. Det här är nice. Det gillar man ju.
doften. 10 o'clock Okay. away Okay. in Germany. But here is not so hot, Yeah, that's good. but you must Ja, nu vet vi lite mer. Hagelstormen som jag förstod den skulle vara slut ikväll. Ja. Ja. Och det var tydligen stora hagel de varnar för. Bilen bakom oss var utsatt för en hagelstorm bara för några dagar sedan. Det var därför de hade alla de här klisterlapparna på sidan. För att den var full av bucklor. En helt ny Mobilvetta tror jag det var. Så tråkigt. Så jäkla tråkigt. Så att det är ju perfekt att vi har ett litet sånt här skjul att backa in i om det skulle bli läskigt. Men väldigt mysig, enkel vingård. Jag älskar sånt här. Hon är så trevlig. Jätte. Vilken härlig, trevlig dam. Hon snackar både engelska, tyska och franska. Så det är lätt att göra sig förstådd. Men idag ska vi ta det lugnt. Det har varit väldigt socialt på resan ner och det är jättekul. Men nu ska vi bara landa, knäcka en bärs och bara sitta tysta i varsin stol och njuta av att vi bara finns. Så härligt. Ikväll så kommer vi knata upp till en restaurang som vi har blivit tipsade om att den är öppen och den ska vara bra. Och det är bara typ 100 meter härifrån. Det är helt perfekt. Det är bra för vi har ju inte köpt någon mat. Så det är ju toppen. Jajamän. Vi börjar- Så här inne står Berta. Och pryder denna uppfart. Så där är då dit vi ska fly om det blir tråkigheter. Japp. Jajamän. Nu chillar vi. Ja. Ja, nu börjar det blåsa upp. Det har börjat regna. Vi har flyttat in under tak. Ja, det är lite oroväckande på himlen är det. Åh. Jag har haft lite muller i skyn. Nycklarna är högst hög. Om skiten skulle träffa fläkten. Ja, precis. Ja, regnet kommer och går lite, men inget dramatiskt än. Nu ska vi testa lite vin. Svalt och skönt att vara här nere. This is Cremant? Cremant. Ja. Woo! Spännande. Ja, men skål då. Skål. I drink it. Nej, det var en väldigt god Cremant. Vi drack precis och det är ju ett bubbel. Franskt bubbel. Med druvan blanc. Ja. Pinot Blanc. Här har vi då den här rotisserien för att det ska ju skruvas på 3 gånger om dagen. Alltså flaskan ska ändra rotation och det är många flaskor. Som hon sa, att hade vi skruvat varje flaska så hade vi inte haft några handleder kvar. Då har de här fiffiga maskinerna som skruvar alla flaskorna. Och det är 3 gånger om dagen under 1 månad så roteras flaskorna. Både sidledes och fram och tillbaka för gästen. Ja, så att det ska komma ner i korken. Ja. Och flaskorna här har ju en kapsyl på sig. Sen när processen är färdig, då får de en kork. Skallen på flaskan fryses och sen får den en kork och ett hölje med den här metall. Den som man skruvar, vad är det, 6 varv? Ja, precis. Ja, precis som champagneflaskan. Och sen får den etikett på sig. Och jag kan säga att vi kommer att åka härifrån. Men några stycken sådana. Minst 6 Cremant ska med. Det var jättegod. Den var jättegod. Nu ska vi prova mer. Nu blir det mer test. Nu ska Anneli få smaka rosén. Det är ju sommar. And these are the same grapes. The same Okay. grapes. This is Smakar den? macerate. Den är So god. that was the That's thing also about it. from Just there. takes Är det way så? longer than you get. Yes. Yeah. Ska vi smaka? The skin gives Ja. the color. Den var This is jättegod 6. faktiskt. Jag är ingen roséfantast, är jag inte. Nej. Men det var Rosé god. smell strawberries. Ja, Ja. it was very much strawberry. Ja. Ja, det var inte dumt. Väldigt lik rosén, men jag tror att det var väl det samma druva de gör den Det på. var samma druva. Så jag testar gärna det också sen för att se. Jag tycker rosé är mysigt på sommaren. But after Får se om jag har någonting kvar du kan testa. Ja, annars får jag säkert min egen. Nu har vi shoppat. Nu har vi shoppat. Jajamän.
Ja, det fick ju bli lite Kran. Det var ju vår favorit. Och sen även en flaska Riesling. Nej, Rosé var det. En flaska rosé. Den ska Carina och jag dricka. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, nej, man måste ju ha lite käk i sig också. Vi får ta och knata in till byn. Det är bara ett par 100 meter. Där ska finnas en restaurang. Den ska vi ta och spana in och se vad det finns för något smarrigt. Och nu när ni sitter och tror att jag har beställt pizza. Ha! Där fick ni. Det blev sallad. Ja, förrätt ja. Exakt. Och när man är så duktig och bara äter en sallad, då får man unna sig en liten panna cotta. Crème brûlée. Oui, oui. Ja, mätta och glada, belåtna som aldrig förr. Nu knatar vi tillbaka till vår vingård. Som tur är, vi har inte haft några hagelstormar idag som de varnar oss om. Det har varit lite regnigt. Kommit en liten störtskur här och där. Och nu regnar det igen. Men det kan man ta. Det är ändå gött väder. Det är ändå varmt och skönt. Det torkar. Yes. Ja, en sak som vi har märkt är lite mer omständigt i Berta då, som vi är i kontra Biggan som var vår förra bil, som var bigger. är att man får justera ryggstödet och ha stolen i rätt position för att kunna vända den för att den inte ska skrapa emot dörrsidan. Och sen har vi ratten som är vägen här, då ska vi se, då får vi ta det på andra hållet kanske. Det går inte. Då ska vi se. Ja, lite bökigare är det. Men vi kommer nog få in en lite bättre jag måste ju ta fram. Så. Där. Du ska se, om några dagar så kommer det gå hur lätt som helst. Så kommer det bara... Som en dans. Ja, precis. Men visst, det är lite mer omständigt. Fiat så hade vi ju de här reglagen. Man bara drog och så kunde man fälla ryggen. Så här måste man ju väva. Och sen har man då fram och tillbaka reglaget. Det sitter alltid på framsidan. Det följer inte med stolen. Så att när du ska vända den så måste du får justera den samtidigt som du ska dra i spaken för att vända den. Och sen då fram och tillbaka för att... Det kanske är så i alla halvintegrerade bilar. Så kanske det är. Vi har ingen aning. Nej. Och något vi har märkt mer, nu låter vi, det är absolut inget negativt, men det är någonting vi måste vänja oss vid. Det är ju det här att jag ska förbi här. Vad står du där för? Jag väntar. Men det är för att bilen är lite smalare. Det är vi inte riktigt. Eller så har vi blivit lite bredare. Det är nog lite både och där. Så det krävs... Ja, men vi vill ju dela med av våra upplevelser. Gott som kritiskt och all feedback ger vi till er. För att vi lär ju känna bilen hela tiden. Och efterhand kommer man underfund med saker och ting. Och då vill man berätta det när man kommer på det. Men vi har varit bortskämda med att kunna gå förbi varandra. Ja, men såklart. Alltså, det är en halvintegrerad bil. Alltså, hyttdelen är ju mycket smalare än den gamla bilen. Det säger sig själv. Den har ju 2,32 och här är ju mindre än 2,20 för det är ju bodelen. Så att det är ju en vanlig hytt. Men det jag har hört förresten om Mercedes Sprinter, där måste du öppna dörrarna för att kunna vända stolen. Det behöver vi inte här, men man behöver manövrera en hel del för att lyckas få runt stolen utan att skrapa i och skada saker och ting. Mm. Men sjukt nöjda ändå. Oh yes! Lämnar vi denna trevliga vingården. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set